Tjena, tjena och välkommen hit till Sveklockers testlab. Det blir dags för en ny chassrecension och denna gång är det en modell som jag vet att många har väntat på en recension av. Det är nämligen den första Midi Tower-varianten i Corsairs Obsidian-familj som heter 650D. Tänkte vi hoppa på direkt och kolla på utsidan vad som är nytt. För den som inte är bekant med Obsidian-serien då för Corsair så är det ju en ganska populär serie. Den har funnits i två modeller hittills, 800D och 700D. Det som har varit lite problem med dem är att de är i full tower-storlek, alltså väldigt, väldigt stora. Och det är ju majoriteten av entusiasterna och så vidare kanske inte är helt inriktade på att ha så stora chassen hemma, även om många kanske är det. Men det har Corsair tänkt på nu och därför lanserar de 650D som är i midi tower-storlek och alltså lite mindre på höjden och på djupet. Men som synes så är ju utseendemässigt väldigt, väldigt likt de andra modellerna. Det är ett väldigt rent utseende, det är en aluminiumfront över hela framsidan här och det ser väldigt smakfullt tycker jag i alla fall. Jag gillar stiliga chassin i Lian Li-stuk och det här är ju väldigt, väldigt likt kan man säga. Om vi börjar uppifrån och ner så har vi en lucka här längst uppe. Bakom den finns alla in- och utgångar, till exempel två stycken USB 3.0 vilket är nytt för Obsidian-serien. Det finns en mikrofoningång, en hörlursutgång. Det finns två stycken gamla USB 2.0-portar, det finns en Firewire-port 400. Och en reset-knapp här bakom. Bredvid den här luckan så finns det en strömknapp som även dubblar som powerled. Och under den finns en HDD-led. Under till här ser vi även att det finns fyra stycken 5,25-tumsplatser. Alla de här med smakfull aluminiumfront. Lite längre ner ser vi att det finns en metallgrill. Den här är löstagbar, väldigt lätt. Man trycker till så flyger den ut. Det är nämligen ett fläktfilter som är lätt att rengöra. Och tittar vi in här lite närmare bakom den här grillen så ser vi att det finns en 200 mm fläkt på det här chassit som är insuget då. Om vi rör oss på baksidan av chassit så ser vi att det finns ett litet hål längst här uppe. Det är för att föra igenom kablarna för USB 3 eftersom det inte finns någon standardiserad kontakt för intern koppling av dem. Men en ganska smutt lösning jämfört med många andra där man ska dra igenom de här expansionsplatserna istället. Vidare finns hålet för IO-panel här, inga konstigheter. Det finns en plats här för en 120 mm fläkt som medföljer. Det finns åtta stycken expansionsplatser här. Vanligtvis är det bara sju på chassin, men de har smetat på lite extra. Dels då man vill använda en bracket som följer med ett moderkort. Eller om man har ett grafikkort som tar upp väldigt många slottar och vill köra någon form av quad eller tri-SLI-lösning. Det finns två stycken ut- och ingångar här för extern vattenkylning, vilket är ganska standard på entusiastchassin nu för tiden. Längst ner monteras nätagget så att det kan suga in luft från botten. Och för den som har dammigt hemma, det vill säga de flesta, så finns det även ett fläktfilter monterat här som är lätt att ta loss och rengöra. Om vi rör oss mot toppen av chassit så finns det en liten lucka i den främre delen. Den kan man dra bakåt och här finns det då två olika funktioner. Dels är det en liten knapp här som går att ställa i tre olika lägen. Det är helt enkelt en fläktkontroller som kan styra upp till fyra stycken fläktar i chassit. Det medföljer ju tre stycken från början men då kan man alltså koppla in en extra om man vill det. Sen finns det en liten hotswap bay här som funkar för både 2,5-tumsenheter och 3,5-tumsenheter. Så man tar egentligen bara, vi har en lite större hårddisk här, slider på den, trycker till så har vi hotswap. Det funkar med 6 gigabit SATA, inga problem. Om vi rör oss mot den bakre delen av toppen så ser vi att det är en ganska stor perforerad yta här. Det är helt naturligt sätt för fläktar självklart. Det sitter en 200 mm fläkt monterad vid leverans som suger ut luft där toppen. Men det finns lite olika valmöjligheter att göra här. Man kan då ta bort den och montera antingen två stycken 140 mm fläktar eller två stycken 120 mm fläktar. Jag tror det vanligaste kommer nog bli att använda 120 mm fläktar för det går alltså att montera en 240 mm radiator här i taket för den som vill köra någon form av vattenkylning. Innan vi tar oss in i chassit så tänkte jag bara visa upp sidopanelen. Som synes så är det ett ganska stort fönster monterat här vilket var samma princip egentligen kan man säga som på 800D-chassit för de som vill visa upp sina fina komponenter de har monterat in. Det här är lite tyck och smak egentligen vad man tycker om fönster. Visst, det finns en viss fördel om man tycker om det estetiska att visa upp saker. Men nackdelen är att om man vill montera någon form av ljudisolerande material på insidan så blir det svårt eftersom det är ett fönster i vägen och då blir det jättefult. De här snabbfästena som ni ser här är för att öppna upp chassit. De är lånade direkt från Corsairs 600T-chassi. Så det är väldigt lätt, man trycker bara ner dem. Drar upp sidan och lyfter den rakt upp så kommer man in. Inga problem. Så där, då har vi tagit oss in i 650D-chassit och vi kan börja här i fronten helt enkelt. Här i toppen har vi fyra stycken 5,25-tumsplatser.
De enheterna hölls på plats med såna här snabbfästen då av plast. Vi har ju kommenterat det tidigare att vi kanske inte gillar de lösningarna. Men det här känns ganska gediget. De känns inte särskilt plastiga. Man fäller upp, trycker dit så fastnar enheten. Om man vill kan man även montera bort dem och använda skruvar. Så det är inga problem för ja, om man vill montera lite mer säkert helt enkelt. Om vi rör oss neråt så ser vi att det finns 6 stycken platser för hårddiskar eller SSD-enheter. Det är små plastvaggor som man drar ut på det här sättet. Det är med snabbinfästning som man bara fäller in hårddiskarna på de här. Själva fästningen är gummibussningar så att inga vibrationer går vidare in i chassit. Så en ganska smart lösning. Och så är det monteringshål här i botten då för 2,5-tumsenheter. Det är en liten specialare här även med själva hårddiskburarna. Bägge burarna går att ta loss utan problem om man vill ha mer utrymme. Eller ja, man kanske inte använder så mycket hårddiskar helt enkelt. Den här övre buren går även att flytta ner till botten av chassit så man får bättre luftflöde då över grafikkort. Då kanske man tror att det här utrymmet då är till för att få in längre grafikkort. I det här chassit så blir det inte riktigt så för att det har plats för 34 cm lång grafikkort även när den här buren är på plats. Så det är väldigt gott om utrymme här på djupet. Om vi går in mot botten så monteras nätdiaget här i botten. Inga konstigheter, insuget sker genom ett luftfilter. Det finns en liten bracket här man kan flytta på för att nätdiaget ska stabilisera sig lite. Kylningsmässigt så har vi alltså en 200 mm fläkt här i botten. Vi har en 200 mm fläkt i toppen och en 120 mm fläkt monterad här bak. Och det medföljer alltså direkt från början med chassit. Andra funktioner som vi är värda att nämna är ju det Corsair är väldigt, väldigt duktiga med, och det är det här med genomföring av kablar tillbaka till den här moderkortsplåten. De har otroligt många sådana hål och det här gummit då känns väldigt kvalitetsaktigt skulle jag säga. För det här kan vara väldigt styrs på många modeller och då bara trillar det av när man drar kabeln igenom. Men det här känns väldigt, väldigt bra och det finns väldigt gott om hål för olika moderkortsmodeller. Om man har micro ATX så finns ett hål här till exempel. Men det är väldigt bra planerat. Man kan få igenom ATX 24-pinskontakter på ett bra sätt. Det finns plats för 8-pinskontakten för CPUn och allting känns bra planerat helt enkelt. Och här ser vi även att det finns ett jättestort hål om man vill montera en CPU-kylare då efter man har monterat moderkortet. Så ganska bra planerat. Om vi rör oss mot andra sidan av chassit så ser vi att det finns väldigt gott om utrymme faktiskt för kabeldragning. Så det blir inga problem att dra eventuella nätdelskablar eller SATA-kablar på baksidan av moderkortsplåten. Hårddiskarna går ju att montera så att portarna riktas bakåt och man kan dra kablarna lite snyggt bara direkt till moderkortet. Så ja, en väldigt bra lösning. Även de här fläckkablarna går att dra på baksidan väldigt fint så att de skuffas undan, för annars är de bara i vägen. Så där då har vi monterat in komponenter i 650D också. Det var en riktig fröjd måste jag säga. Det är ett trevligt arbete med chassin där det känns som att företag som byggde det har tänkt till ganska mycket. Vi kan börja här med utrymme. CPU-kylaren sitter ju här uppe och det finns gott om utrymme här till taket till den här 200 mm fläkten. Och om man då skulle vilja montera in en radiator av 240 mm storlek så är det inga problem. Det finns gott om plats här att även ha fläktarna på insidan. Så det är fint löst faktiskt. Den här är även perfekt linad här med 120 mm fläkten här bak för bra ventilation. Vi ser även att det finns väldigt gott om utrymme här bakom grafikkortet. Vi satt in ett 6950, vilket kanske inte är världens längsta grafikkort, inte heller världens kortaste. Men det finns gott om utrymme, inga problem att stoppa in ett längre grafikkort. Och även om man skulle ha flera grafikkort, det finns fortfarande gott om utrymme här. Och det går som sagt att ta bort hela den här buren för att få bättre luftflöde över grafikkorten. Här i den här buren monterade vi in en 3,5-tums hårddisk och en SSD. Det var inga problem, väldigt enkla fästen, skruvar för SSD:n, sitter perfekt, kablarna riktade bakåt. Som synes har vi använt alla de här hålen då för kablarna på ett väldigt effektivt sätt så att alla kablarna istället är på baksidan av chassit där de inte kan ta upp luftflödet och så vidare. Så det är fruktansvärt smidigt. Eftersom det finns så många hål också så är det väldigt, väldigt lätt att få korta kabellängder att gå snyggt. Så det ser väldigt, väldigt fint ut. Vi stötte på ett problem bara. Och det var 8-pinskontakten för CPU. Just i vårt fel var det väl lite av en perfect storm eftersom vår 8-pinskabel är lite av det kortare slaget och det här moderkortet så sitter själva den kontakten lite taskigt till här uppe. Det vill säga vi kunde inte dra den på baksidan för den räckte helt enkelt inte. Så vi fick dra den här lite snyggt på insidan istället, vilket det funkade också. Det ser faktiskt ganska okej ut. Men även om det här är ett midi-tower-chassis så är det ganska högt. Så vi hade kanske sett att Corsair kunde skicka med en lite sån här förlängare som de gjorde med sitt 800D-chassis. Det är, visst, det är en liten detalj, det kostar inte mycket att köpa en sån adapter, men det gör inte för Corsair heller att skicka med en sån. Så det är väl någonting vi kanske gärna skulle se. Men i övrigt, väldigt, väldigt rymligt chassi att bygga i. Det känns väldigt genomtänkt överhuvudtaget.
Men vi kan vända på chassit också och visa kabelhärvan på baksidan. Nu har vi vänt på chassit och koll på baksidan. Och som ni ser så är det en otrolig kabelhärva vi har lyckats åstadkomma här. Men det är helt enkelt för att vi har dragit i princip alla kablarna på baksidan. Och av anledningen att bara för att visa upp det här så har vi inte buntat ihop dem. Det går att göra hur snyggt som helst. För Corsair har gjort jättemassa öglor då här på baksidan. Där man kan använda buntband för att bunta ihop det så att det trycks in mot sidan. Men även i det här stökiga som vi ser här så går det att trycka på sidan utan problem. För det finns så pass mycket plats och just designen av sidopanelen gör att man kan vara, ja, man trycker upp kablarna, sätter på plåten, smack på. Det får plats. Man behöver egentligen inte lägga ner allt för mycket tid på baksidan för eftersom allt luftflöde ändå är på andra sidan. Men en mycket fin lösning. Så då återstår väl egentligen bara att starta upp systemet och se hur det ser ut. Så där med systemet igång kan vi väl säga att det är hyfsat tyst. Det är inte egentligen ett chassi som är byggt för den som är väldigt kräsen med ljudnivåer just för att det finns väldigt många öppna ytor, till exempel i toppen där det är perforerat. Och sidopanelerna, visst, de är hyfsat tjocka, men samtidigt så finns det ju liksom inget dämpande material på insidan. Så det är ju helt öppet, plus att det finns ett fönster på den. Men helt klart godkänt i alla fall. Och det finns ju en fläktkontroller och i lägsta läget så är fläktarna ganska tysta. Och det går även att varva på dem ganska mycket. Det här var ju någonting vi klagade på systerchassit då, 600T, där fläktarna var alldeles för lågvarviga. För den här fläktkontrollen, eftersom det finns en fläktkontroller så kan man ju varva på dem, vilket är fint. Men i det här chassit har de valt lite högvarvigare fläktar på 1000 rpm på högsta varv. Så de flyttar alltså luft, vilket är väldigt bra i ett system som det här där man kommer kanske stoppa in många grafikkort och så vidare. Och fläktarna är inte av LED-typ, vilket det var på 600T, något som jag klagade lite på. Så ett väldigt clean chassi. Det enda som egentligen lyser är powerledden som lyser fint vitt och hårddiskledden när det väl är hårddiskaktivitet. Och då ska vi försöka sammanfatta Corsairs Obsidian 650D. Det är ett chassi jag tycker väldigt mycket om, utan tvekan. Det är väldigt rymligt på insidan. Det får plats med stora CPU-kylare, flera grafikkort med gott om utrymme på djupet. Kan även stoppa in vattenkylning utan problem, en stor radiator. Och det finns plats helt enkelt. Och när det kommer till kabeldragningen är det en riktig dröm. Det går att dra mängder av kablar på baksidan. Och även som vi gjorde här, där vi inte ens buntade upp någonting, så var det bara att smälla på sidopanelen och glömma bort allting. Det funkar riktigt bra. Dessutom ärver ju Obsidian-seriens snygga utseende som jag tycker är otroligt smakfullt. Det är rent, det passar in i de flesta hemmen. Det är inte särskilt uppseendeväckande, men det ser fint ut helt enkelt. Det vi hade att klaga på lite var väl den här 8-pinskontakten då som inte räckte i vårt fall. Det är ett ganska högt chassi för att vara MIDI Tower då. Men det var ju för att vårt nättag har en ganska kort kabel och dels för att vårt moderkort har kontakten på ett väldigt konstigt ställe. Så det kommer ju inte att påverka allt för mycket folk. Men det kan vara värt att veta i alla fall. Och det hade varit kul om Corsair faktiskt skickade med en sån här förlängare som de gjorde med sitt 800D-chassi. Men utöver det så hade vi egentligen ingenting att klaga på. När det gäller tystnad av chassit så kanske det inte lämpar sig så jättebra för den som är väldigt kräsen med ljudnivåer. För det läcker ut ganska mycket ljud eftersom det är väldigt mycket perforeringar här i toppen. Och det finns egentligen ingen dämpning överhuvudtaget i chassit. Och det är svårt att montera in dämpning också eftersom det finns en sidopanel med fönster och så vidare. Men som ett entusiastchassi där man vill klämma in mängder av hårdvara och ha bra kylning fortfarande. Klockrent faktiskt. Då kommer vi till priset. Det kostar 1300 kronor, vilket är 100 kronor mer än kusinmodellen kan man säga, som heter 600T. Det skulle jag säga är värt alla gånger. 100 kronor för att få den här finishen som ser mycket trevligare ut än 600T, som är lite mer plastig. Så är man ute efter ett chassi och är beredd att betala 1300 kronor så finns det egentligen ingenting annat jag kan rekommendera än Obsidian 650D.